Jag skulle vilja ha arbetsglädje. Jag skulle vilja ha fallskärmsavtal. Jag skulle vilja ha samlevnad. Har jag en annan bakom ryggen på mig? Jag drar min kundvagn längs med lågvattenmärket. Det finns ingen torsk kvar i frysen. Jag springer mellan pratbubblor. Det skulle vara en motståndsrörelse. Det är dålig sjukgymnastik. Låt mig ge upp. Låt mig ge efter. Låt skräcken släppa taget om mina tankar. Låt mig få störta genom ditt synfält som ett infriat löfte. En önskekonsert.
Men nu ska jag aldrig berätta någonting om mig själv. Det vore inte särskilt folkkärt av mig att sprida ut till alla som inte är jag hur det känns att plötsligt välsignas med en kropp som är så som en klockringning. Det är ingen uppoffring att vara trevlig nu när jag är upplyft till en lycka som de flesta inte ens har kapacitet att drömma om. Rune, Rune, Nylander, Nylander, min älskare, älskare. Oj, jag snubblar. Oj nej, jag snubblar ej. Jag svävar till bara lite. Jag vet inte vad det är som händer. Det är inte lätt att hålla balansen när man vandrar i en erotisk frizon med en brådstörtad blomstertid inombords. Den som inte är älskad är ofta inte heller älskvärd. Det är sant. Det är hemskt sant. Det vet jag av egen erfarenhet. Men nu, och nu, och Rune, när du kastade av dig läkarrocken, Rune, min Rune, du är så som en rusningstrafik i min kropp. Och när du får fram med dina hästkrafter på mina rondeller och viadukter och delade alla mina hemligheter som blyga småflickor längs de innersta nästan igenvuxna dikesrenarna. Rune, jag var så glad och gammalmodig när du fällde mig över bordet, när du slungade ner mig på sängen, när realismen vidgades och gav vika, när du var en grävskopa som störtade mina referensramar, när du slog upp alla mina dörrar på vid gavel och när du släppte in åskan och regnet, när kraften i ditt famntag och eldgivningen från din andedräkt, när din våldsamma godhet tog mig med på min första sannerliga utlandsresa. Rune, du släppte mig inte
förrän jag färdats ända fram till det väldiga ridåfallet. Och när vi la till vid landstället, vid verklighetens strandkant, var allt jag aldrig någonsin vågat drömma om tryggt förankrat i mitt nyfödda jag. Och jag ska absolut inte gå och duscha nu. Nej, det är antagligen säkrast att jag inte tänker så jublande på det här nu, utan bara låter det viska inombords som svallvågor, som en sagolik hoppilandkalle på mina ljuvliga svallvågor. Men titta, himlen drar undan sitt stjärndraperi och tänder den skarpa belysningen i jordens skyltfönster. Medmänniskorna spänner fast sig i sina säkerhetsbälten. Finns Gud på jorden vandrar han förklädd. Han berövar himlen sin karlavagn och lossar på Orions bälte.
Tyst och död är telefon, står där nästan som ett hån. Inte ringer du och säger älskling nu, som du gjorde. Allting är så tyst mot förr. Ingen knackar på min dörr. Det som lockat mig frestar inte, nej, som det borde. Inget roar mig just nu. Ingen annan. Bara du. Åh, åh, ring, ring. Bara du slog en signal. Ring, ring. Tystnaden är så total. Ring, ring. Skingra den oro som mal. Om jag fick en signal tog jag ett språng. Hjärtat gjorde en volt. Ding dong, bing bong. Om du ring, ring, ringde en endaste gång. Om du ring, ring, ringde en endaste gång. Thank you.
Jag tvättade lakanen tills de doftade äpplen. I källaren stod våra cyklar kvar. Jag hängde en klänning och jag rörde mig inuti den nästan som en musiker. Och vreden vilade över mitt insjövatten och min lägenhet var omsorgsfullt förtöjd i den privata sfären. Ett flygplan hade störtat här inne och passagerarnas ögon var stjärnor som inte sörjde sin skönhet. Allt det vackraste drev genom rummet. En mycket märklig promenad drev jag längst ner i mig. Och högst uppe i gräset vandrade korna snälla. Och korna vandrade snälla djupt nere i hagen. Då var larmet påslaget och vattnet gick i huset som Gud glömde. Jag var nästan som av notskrift. Det var nästan som om du funderade på att ringa till mig då. När mina upprörda spikskor plötsligt förvandlades till skära tofflor med kaninöron på. Långt borta, mycket långt hemifrån, finns det någon som älskar mig innerligt. Och det är inte roligt, för jag skojar ju bara, fastän jag är så ledsen. Thank you.
Jag är frisk nu, och så frisk nu. Jag är knådad och rullad och varm, ty jag när det en sån underbar orm vid min barm. Aldrig någonsin, aldrig mera ska jag hamras på ångestens städ. Nej, jag spinner som ett lejon på kärlekens träd. Se den glada kvinnan som gungar här. Vem är denna rasande dam? Har hon brunnit ut? Har hon tagit slut? Jag undrar så vem jag är. Det är halt nu. Det är kallt nu. Det är tid för min blomma att dö. Åh, Kristina, på din kvinnlighetsgrav faller snö. Thank you.
Jag vill att du ska komma nu. Jag vill att du ska komma nu genast. Miniräknaren ska du ta med dig och Steinway-flygen. Du ska ta med dig plåster, magnesyl och de cologne och sanicept, en flaska Ramlösa, en flaska gin, en flaska whisky och en tandborstmugg, en flaska Ajax och en storpack Dormopan, en krukväxt och en pizza och en respirator. Jag vill att du ska komma nu genast. Just du ska komma nu genast och ta mig med storm. Du ska släcka takarmaturen och tända kandelabrarna. Du ska dra ur telefonjacken och blåsa upp gummimadrasserna. Du ska torka mina tårar och tala förstånd med mig. När solen går ner bakom operan och det är dags att gå hem, då ska du komma till mig med ditt hjärta och ditt jaktgevär, så att jag aldrig mera tappar fattningen i ett smakfullt inrett vardagsrum, så att jag aldrig mera står på fönsterbläcket och verkar lite korkad med en törnros i min hand, så att jag aldrig mera kryper genom tunnelbanorna med en pinsam sång på mina spruckna läppar. Du måste komma nu. Du måste komma nu genast. Helt enkelt därför att jag inte står ut annars. Helt enkelt därför att det pockar på så förbannat. Helt enkelt därför att jag är en helt vanlig kvinna. Fullt frisk och måttligt överviktig. Ganska huslig, hjälpsam och nervös. Snäll och rar och mycket rädd. Med allmänna intressen och en slumrande litterär ådra.